Jag är otroligt nyfiken på vad mer man kan hitta på där nere. I Stockholm. Lilla mässan. Hej min lilla vän, Micke i Stockholm. Jo då, vi är kvar på nöjesmässan i Stockholm. Det är nämligen så att om 45 minuter ungefär, ganska precis, så kommer SM i discjockey, discjockey SM börja. Jag har letat upp några killar som håller på för fullt, scratchar och så. Vad heter du? Tjena, Pierre heter jag. Håller du på med? Ja, jag håller på att förbereda mig här lite nu. Det är tävling strax. Nervös? Lite grann så. 45 minuter kvar, är du som börjar eller? Nej, jag tävlar som sjätte man. Och ja, det är 45 minuter kvar som sagt, så det är lite pirrigt. Vad är det för trick du ska göra? Ska du visa lite grann? Ja, det är, mitt program består mest av musikalitet, men det är även lite små ja, knep. Så jag kan visa en grej här. Gör det. Byter skiva som ni ser här. Criss Cross står på den. 33 varv. Tejpad, förstörd, fuskar gör han, eller hur? Nej, fuskar kallar jag inte det. Det är ett hjälpmedel för att slippa använda hörlurar. Ladda två stycken skivor. Ja, jag har två likadana här. Så kommer man ner så här, så kommer man rätt på det stället man vill. Kommer man på samma ställe hela tiden. Och det gamla djungeltrycket. Ja, det är fint. Det är mycket användbart. Istället för att göra hack i skivorna så sätter man en tejpskiva så här. Ja, så kommer du in på samma spår det du vill. Hur kan man tävla i det här då? Vad är det som juryn tittar på? Juryn tittar på musikalitet, framförande, ja, teknik. Det är liksom en helhet då. Kan man vara en clown också? Allra helst tycker de väl det, men jag står inte för det. Jag tycker det är bättre att kunna göra något musikaliskt. Har du hjälp också? Jag har hjälp. Ja, jag har en kille som heter Micke här. Ska hjälpa mig. Hjälper du till, Micke? Ja. Vad gör du då? Assisterar med skivor och så? Ja, vi gör väl hälften var ungefär. Fast jag har lite olika typer av mixuppgifter då. Jag har olika uppgifter i mixen då. Jag jobbar lite aggressivare och snabbare. Och jag gör mer de lugnare byten. I stort sett, det mixen går ut. Vi ska köra på här lite grann. Vi ska träffa John Wallin. Hej John. Och kom in här. Håller på med det här varenda år. Hur många gånger har det gått? Allt som har med dansmusik håller jag på med. Det är min grej, ja. Men hur kan man tävla i det här? Det verkar otroligt. Ja, det är så att vi måste utse en svensk mästare som vi skickar till VM i London. Det går ju nu den 10 november. Och det är ikväll vi har finalen. Och det man kan tävla i det, det jag menar... Jag såg att man hade SM i flipper. Hur kan man tävla i det? Jag vet inte. Det blir 10 stycken i finalen, eller? 10 stycken i finalen, ja. Ja, vad säger ni, Gry och Pernilla? Tror ni att ni skulle klara av det här? SM i flipper vore nog bättre. Ja, eller något annat, men inte riktigt det där, nej. Micke, kommer du tillbaka senare?